er. Hej. Hej. Jättevälkomna hej, hej. Hit till oss ikväll på Folkkulturcentrum. Ikväll ska ni få vara med om nypremiären av Unikas musikalföreställning En midsommarnatts dröm. För er som inte vet det så är Unika ett omsorgsföretag och vi har dagliga verksamheter och korttidshem. Och inriktningarna på våra korttidshem och dagliga verksamheter är produktion. Bland annat då så sätter vi upp musikaler och det är det som vi vill visa för er här ikväll. Några ord om hur det har gått till för att få till den här fantastiska föreställningen som ni snart ska få se. Det kommer en av våra coacher Kajsa att berätta några ord om alldeles strax. Men innan dess så vill jag bara ta några praktiska detaljer och det är mobiltelefonen. Jag har stängt min. Mm. Har ni stängt era? Ja. Ni behöver inte stänga bara, det räcker med att ni tar av ljudet så är vi nöjda. Och ni får jättegärna fota, men är det möjligt så fota utan blixt. För jag kan tänka mig att våra arbetstagare tycker lite jobbigt om det blixtrar alldeles för mycket här i publikhavet. Efter föreställning så finns det möjlighet att stanna och mingla och dricka lite ciderbubbel tillsammans med oss och prata med skådespelarna om ni vill det. Ni kan också få köpa vår CD som blev färdig bara för ett par dagar sedan. Innehållande den musik som ingår i musikalen. Och det är fantastiska låtar ska ni veta. All musik är egenskrivet av arbetstagarna och våra coacher som ni vet. Det finns inget som liknar det här. Så ta gärna med, det kostar 50 kronor. Alla pengar som vi tar in går tillbaka till arbetstagarna och deras kulkassa och kommande produktioner. Så, jättevälkomna ska ni vara. Här kommer Kajsa med några ord. Ja, ja. Hej, gud vad kul att se att det är så många här. Wow, det är helt fullsatt. Ja, välkomna hit. Jag tänkte berätta lite kort om vår föreställning, vad den handlar om. Men också lite om vår resa dit. För det har varit en lång väg. Med många känslor upp och ner. Men ni har kommit hit ikväll för att få se vår helt egna musikalversion av Shakespeares storslagna verk En midsommarnattsdröm. Och det här är en föreställning som vi har skapat tillsammans med våra arbetstagare. All musik är helt nyskriven för föreställningen och skapad tillsammans i helgrupp varenda låt. En midsommarnattsdröm. Då ska vi se. Den utspelar sig i staden Aten. Vi får träffa fyra ungdomar. Och två av de här ungdomarna, de är hopplöst förälskade i varandra. Men det finns vissa faktorer i Aten som gör att de får inte vara tillsammans. Så de bestämmer sig för att lämna allt och rymma till skogs. Vad de inte vet, det är att den här skogen, det är en förtrollad skog. Och i den så bor en älvkung och en älvdrottning och andra skogsvarelser. Och parallellt med det här så får vi också lära känna tre skådespelare som också kommer från staden Aten. Som också har begett sig till den här skogen för att sätta upp en föreställning. Som handlar om just kärlek. Och i den här skogen då så möts alla de här olika karaktärerna. Det uppstår ett stort virvar av förtrollning och förbjuden kärlek och total förvirring helt enkelt. Men det uppstår också någon slags gemenskap. Och även om det från början kanske känns främmande och läskigt att vara i den här skogen, så kanske det är så att det verkligen är här Som jag verkligen kan vara mig själv. Det kanske är just så att i den här förtrollade skogen så är det här jag hör hemma. Det har varit en lång resa hit. Det är mycket man ska tänka på som skådespelare. Mycket att hålla rätt på som man kanske inte alltid är medveten om som en publik. För det första så ska man ju lära sig ett helt manus helt utantill.
Och när man har gjort det och ska gå upp och över på golvet så är det ju mycket att tänka på. Man ska komma ihåg från vilken sida ska jag komma in när det är dags för mig att göra entré. När jag väl har kommit in, till vem pratar jag? Eller i vilken riktning vänder jag mig? När jag har gjort det jag ska göra, vart tar jag scenvägen? Stannar jag kvar på scen? Händer det någonting mer? Eller ska jag gå av? Och i så fall, på vilken sida ska jag gå av? Alltså ni märker, så känns det redan lite rörigt nu va? Och sen på, det här är bara början. För på det sen, så ska vi ju lägga olika känslor också va? Vad menar jag när jag säger det här? Vem är jag? För jag är ju inte Kajsa. Jag är ju en rollfigur, en påhittad karaktär. Och vad har jag för förhållande till de andra i pjäsen? Även om det är mina bästa vänner privat, så kanske i den här föreställningen ska jag vara väldigt arg på någon som jag tycker om privat, eller vara helt förälskad i någon som jag inte alls skulle kunna bli förälskad i verkligheten, till exempel. Och det var väldigt svårt i början va, att det här med vad är låtsas och vad är på riktigt. Att förstå det där, och att jag känner själv att i många andra teatersammanhang som man har varit med om, så, som skådespelare så arbetar man så mycket med att det ska kännas på riktigt va? Det finns så många övningar för att det ska vara äkta. Men här så behöver vi öva lite tvärtom och vara så här att det är bara på låtsas. Det är teater. Du kan vara kär i någon du inte är kär i, och du kan vara arg på någon som du annars tycker om. Men när vi står här nu ikväll så kan jag också säga att det här är ju verkligen vår styrka, var att allting, det finns inget på låtsas, för det som är, det är ju. Och det gör ju också att allting som händer här på scen ikväll kommer vara helt äkta och fullkomligt på riktigt. Innan jag går av ska jag bara säga en sista sak. Om ni tycker någonting är bra, så var inte rädda för att störa oss, eller så, utan applådera gärna mycket och tjoa. För att det ger oss energi här på scen. Och det kommer i så fall göra att vi ger er ännu mer. Och så kommer det bli ett magiskt samspel här mellan publik och skådespelare. Så tycker ni någonting är bra, så var inte rädda för att ni ska störa oss. Den applådera och tjoa så mycket ni bara kan. Okej? Okay? Ja! För att bjuda er in i skogens mystiska värld, så låter vi en midsommarnatt börja. Jag kan ta halva så att det blir halva. Oberon och Titania!
det är så på riktigt. Hejt! Skattat! Det var teater som gjort det. Den förmögne Demetrius som ska bli hennes make. Du är inte tillräckligt bra för min dotter. Du har inga pengar, ingen klass, ingen stil. Jag förbjuder er att någonsin ses igen. Han har ingenting att ha. Även Demetrius är förälskad i Hermia. Och han har bestämt sig för att vinna hennes hjärta till varje pris. Och blomsterflickan Helena är i sin tur hopplös förälskad i Demetrius. Thank you.
skickat in inför kvällens föreställning. Jag ska bara hämta mina scenkläder. Får börja fråga, va? Det har du mer att göra. Har inte det? Är det inte mer trott i köket? Va? Och får inte jag prata med vem jag vill? Lever vi inte i en fitta kanske? Allt ska ställa till mig då. Ja, här går du och säger Alexa. Hon ska få se. Hök! Här är jag! Jag har ett uppdrag åt dig. Ett sprats! Så kan man kalla det. Koka i en som jag tar liksom och kan droppa in till Tanas ögon. En talik som jag tror för att jag ska se första och få se på när han vaknar. En björn! Eller ett lejon! Eller en oxe! Eller en varg kanske? Eller kan det se en åsna? Den talikken ska vara färdig innan du är flinka! Trycka mossa, senast bröd, kärringsutt och tallkottar. Fylld av magi, rosöron, små djur i en hittal och och inte igelkotten kommer på besök.
Kungen är inte sämst. Nej, nu får jag sova. Men jag kan få se, hon förtjänar ett litet sprätt. Borta i gläntan, i skogen, hörs hammarslag och glada röster. Det är ett gäng skådespelare som är i färd med att snickra bänkar åt publiken. Ikväll på midsommarafton ska de spela upp den pjäs de övat på hela våren. Thank you.
jag ser dina senkläder. Nu är jag lite senkläder. Come.
kontroll här. Du har inget att vara rädd för, Hermia. Jag skyddar dig. Kom nu, vi måste skynda oss. Plötsligt hör Åber de nya röster. Snälla Anna! För det första är jag inte snäll. För det andra älskar jag dig inte, Helena. Jag älskar Hermia. Och för det tredje fick jag mörda Lisander. Helena älskar Lysander och Lysander älskar Hermia och Hermia älskar Demetrius. Ja, hur ska detta sluta? Jag måste nog hjälpa dem att smyra på traven. Är Puck! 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 Här är jag! Puck! Det är som de människorna som gick förbi. Ja visst! Vi måste hjälpa dem att ställa allting i ordningen. Koka genast min tråk det är mitt i sögen medan jag sover och se till nu att det är helen han får se på när han vaknar. Det ska bli! Yes! Utmattade lägger sig Lysander och Hermia under ett träd för att vila. Demetrius är de hack i häl. Omedveten om deras närvaro somnar han under samma träd. Helena fortsätter sitt tröstlösa sökande efter sin stora kärlek. Vem är han? Slappt hoppar Puck fram med trolldrycken i sin hand. Tittar en stund på den sovande Demetrius och sedan på Helena som sitter bredvid. Till slut stänker Puck några droppar i Demetrius ögon. Se så där ja, uppdraget slutar. Men vilka är vi här då? Det är roligt att se vad som händer när jag vaknar. Nej men Puck, vad gör du? Vad gör vi nu? Helena! Helena min älskling. Och jag, det här är ute i skogen. Du och jag, vi ska alltid vara tillsammans. Åh, Helena min kära. Vad gör du här? Vad vacker är tonus i morgonljuset. Helena tror att de båda pojkarna driver med henne. Hon kan ju inte veta att de fått Pucks trolldryck i ögonen. Ska jag med mig? Låt mig vara av! Vänta, det är mig du vill ha! Ja, du är underbar!
Varmt välkomna, Demetrius. Var inte alldeles nu svärdiga hem, ja? Va? Nej, nu vet jag inte vad du snackar om. Den är den enda för mig. Hahaha, jag sitter och säger det! Helena, hur känns det att äntligen få din drömkille Demetrius? Fast han inte alls var gillade förut. Jag fattar ingenting. Jag instämmer. Och då är det för nästa östlista där! Lysander, känner inte att övriga tarmen ni ska med till skogs tillsammans? Skulle vi? Är du helt säker, inte helt säker på att det är Helena du menar? Henne skulle jag vilja rymma iväg med. Ja, så kan det gå här i skogen! Och sen till vår sysrätt med kväll, det är Tanja! Titania, har du helt glömt bort din älvkung? Ja, jag har inte varit med mig den gången du skjuter dig. Häng med! Ja, direkt från skogen. Välkomna till Bugs Pop Show! Kommer Hermia att återfå sin älskade Lysander? Kan Helena få Demetrius sanna kärlek när förtrollningen bryts? Och vad håller Titania på med egentligen? Allt detta och mer när vi fortsätter in i skogens mystiska värld! Lysander slår upp ögonen. Det är som att han ser Hermia för första gången. De ler åter förälskat mot varandra. Min kära Hermia. Thank you.
Botten! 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 Får du bara snart? Sen får jag snart. Var är du? Var är du? Botten! Botten! Sen får jag snart. Var är du? Botten! Botten! Sen får jag snart. Var är du? Var är du? Botten! Botten! Sen får jag snart. Var är du? Var är du? Botten, men det är ju jag. Jag måste gärna tacka för mig i bunnen. Nej, jag vill vänta! Jag kommer tillbaka. Fjuu! Kärlek är ett dödsam lek! Klockan har slagit kväll på midsommarafton. Och på teatern förbereder sig skådespelarna inför sin premiär. Kulisserna ställs på plats. Skådespelare klär om. Och publiken sätter sig till ro. Ja, min fina Elena. Det gäller du och jag för alltid. Borta i gläntan har Åbron smugit fram till sin älvdrottning.